Och då, finisar, var dagens look färdig och så här ser den ut. Blunda så ser ni lite närmare. Det här är en neutral, användarvänlig look som jag tycker passar alla. Punkt. Den går i kalla, lila och rosa nyanser. Och vi toppar med en rosa läpp. Ja. Var rädd om dig, vännen. Och vi ses snart igen. Och tack för att du tittade. Skriv gärna en kommentar. Gilla, följ, ogilla. Tumme upp, tumme ned. Skriv gärna någon liten rad. Jag vill bara tacka dig för att du är här. Det betyder så himla mycket för mig.